Hörrni, Marit Bergman som sagt är ju aktuell med första albumet på svenska, och nyss så hörde vi ju första singeln, Dra åt helvete. Otroligt tydligt budskap där, Marit. God morgon. Hej, god morgon. Hur mår du? Ja, men ganska bra. Härligt. Ändå. Hur var julen? Kort, men bra. Är det så? Ni är inne en intensiv period? Ja, precis. Det blir ju så. Så att det, jag hade uppesittarkväll med en annan kanal. Jag förstår. Ja, då blir det mycket jobb, ja, förstås. Ja, visst, men det är jätteroligt att liksom maskiner rullar på. Alltså, det är lite som att jag går mellan olika... Det är som att jag är på en sorts bootcamp och går mellan olika hinderstationer. Och bara, okej. Så jag genom den här leran, okej, jag springer. Och sen, och överstängslet, jag kör. Men hur, nyhetsmorgon, ja, jag kör. Ja. Men hur funkar under sån press? Alltså, jag blir ju lite hög, så, okay. Vilket är lite riskabelt. Så. Men nu har jag bestämt att jag ska vara ledig på kvällar och helger så gott som det går. Och sen är det ju liksom, alltså jämför med vilket annat yrke som helst. Ja. Även fast det stundtals är mycket jobb, så hur lyxigt är det liksom inte att få hålla på med sin musik och ha glittersmink på jobbet. Men har du lite knep sådär att du kan koppla av under tiden? Det är sådär stressigt och du jäktar bland kanalerna och men jag har ett barn, det hjälper jättebra. Ja, det är ju det bästa nästan. Ja. Då tvingas man ju in i då han plockar ur det där dagligen. Jag älskar att knepet är barn. Ja, exakt. Annars går det bra med hund också. Ja, det går också bra. De måste ut och gå. Mm. Vi var inne på det, första singeln här, Dra åt helvete alltså. Vad handlar den om? Jag är supernyfiken egentligen. Vi pratar om att det här när man har tvekat men sen vågar. Ja, men jag tänker att... nu tycker jag att den här texten är ganska perfekt för att den säger allting redan där. Och det är som med musik. Om man skulle kunna beskriva musiken lika bra som den är i sig själv, så då behöver man inte ens göra låtarna. Liksom. Men det handlar, på något vis är det ju en liten text om min egen rädsla faktiskt ändå. Jag har ju suttit väldigt mycket på min kammare ändå, jämförelsevis mycket på de senaste åren. Och liksom man ska ut med hela sig själv och blotta sitt hjärta för världen och vad man eventuellt kan tänkas möta då. Men i form av kärlek eller hat. Ja. Så det är den rädslan liksom. Men vad känner du inför det då? För det är ju snart 15 år som ja, du har precis. Varit i branschen. Ja, men jag tycker ändå... Alltså jag känner, nu när allting bara håller på att dra igång igen så känner jag igen mekanismerna på något vis i hur jag funkar. Men jag kan ändå på något vis... Just den här med rädslan och också att man blir så himla mycket uppe i sig själv. Och vad ska folk tycka nu då? Liksom som att det var det viktigaste för alla människor på hela jorden vad jag håller på med. Liksom. Men jag känner att om jag klarar av att ha bra människor omkring mig, bakom mig, bredvid mig, framför mig, så då blir ingenting så läskigt eller farligt. Så det är väl det jag har lärt mig mest de senaste, ja, men så länge jag har hållit på. Att har du människor omkring dig som du kan prata med och så känns allting mycket enklare. Mm, vad spännande, för mig har du extremt mycket självförtroende, självkänsla och är van att ta för dig. Ja, men det handlar inte om det. Det handlar ju om att också så här, det handlar om vad man väl möts av som kvinna i offentligheten när vi ska ut där. Den texten handlar ju mycket om, ja, säger du för tjock, för smal, säger du för stark, för svag. Alltså att det finns hela tiden väldigt mycket åsikter om vad vi är istället för vad vi gör. Och även det spelar ingen roll hur bra självförtroende du har från början i det. För du kommer ju få det emot dig ändå. Sen så kan ju folk vara olika rustade för att möta det. Och det kan ju också vara i olika perioder av ens liv. Ibland är jag jättekänslig och ibland så kan det mesta rinna av en. Så. Och första albumet på svenska? Ja, precis. Varför hamnade vi där till slut? Jag flyttade hem, jag bodde i New York i några år. Mm. Och sen när jag flyttade hem därifrån så började det liksom dyka upp låtar på svenska. Jag vet inte varför, men undermedvetet så kanske det hade att göra med att jag ändå ville vara i Sverige och ta det lugnt. Och först hade jag egentligen bestämt mig att det skulle inte göras några låtar alls, men så kom de ändå. Och sen nu har jag ju vant mig vid det, så nu blir det att jag tänker på svenska när jag tänker låtar. Och det är ju jättehärligt just det att jag har ett mycket större... Jag har ändå lite bättre ordförråd på svenska, trots allt. Det brukar vara så. Ja, exakt. Och också att man kan hitta den där exaktheten i språket. Och så känner jag att jag tillåts att använda andra referenser än vad man gör ifall man använder ett lånat språk. Mm. Men varför hade du bestämt dig för att det inte skulle komma någon låta? Var du trött på det? Ja, det får man väl säga. Men så har det varit mellan varje skiva för mig har det varit så här. Men nu blir det ingen. Jag är som Ulf Lundell. Det är så här,
det här är sista, absolut sista turnén. Så, men sen ja, så har jag hållit på och filosoferat fram och tillbaka vad det där är. Och det är okej att tveka ibland, tänker jag också. Men jag har ju någonstans också landat i att det är musik som jag älskar allra mest att göra. Och nu tänker jag mera ta tillvara på att jag får göra det. Och bara ha gött med det så länge liksom någon vill betala för det. Men arbetsprocessmässigt och framföra då, att jobba på svenska, är det stor skillnad tycker du? Mm. Det är en knasig fråga. Kan man liksom bortse från språket? Du förstår vad jag menar. Jag tänker inte ens på det nu faktiskt. Okay. Men det blir ju en... Jag vet ju att jag låter ju säkert annorlunda på svenska. Man hittar en annan klang i rösten och sådär. Men det är mer bara... Nu har jag ställt om huvudet på... Nu jobbar jag på svenska liksom. Så nu är det jättesällan som det kommer engelska rader till mig då och då. Du har switchat om den här knappen. Ja, exakt. Precis. Miniklubbturné nu i januari. Ja, spela ihop det med tjejerna. Exakt. Det såg, ni som var vaken för en kvart sedan såg mitt nya band. Vi ska spela på väldigt små ställen så att vi liksom får svetta ihop oss ordentligt så här i början. Det är viktigt kan jag tänka mig. Jo, precis. Så jag vågar liksom inte boka något så här, cirkus... God dag. Utan det får vara lite i maklig takt här. Men så det blir Stockholm 28, Stockholm 28 januari, Malmö 29 januari och Göteborg 30 januari. Där kan man få se Marit och Kina svettas ihop. Ja, och vi kommer få se en gång till här i Nyhetsmorgon. Mot just det, ja, det blir inte så svettigt. Det blir en lugn version av en gammal låt. Ja, det ser och den blir på engelska. Vad kul att ha dig här, Marit. Ja, tack så mycket. Ses vi lite senare helt enkelt.